Action-pingis! Okej. Nej. Åh! Åh! What? Oh. Nej! Åh! Gick dit. Det borde bli bra på det här. Börjar gå undan här. Action-pingis. Nej. Nej. Man skulle försöka kunna använda skateboard som kant. Mm. Vänta, vi... Nej, ta den andra. Den här tycker jag alla bordet. Här. Eller? Jag tror inte... Ni kanske inte kan stå. Vad ska det vara något att lägga här under? Ta en banan eller något. Tejp där. Banan? Ja, banan. Så sätter vi den under här. Ja, där blir det. Den är ju mer på min sida. Ja. Mitten. Sådär, eller? Mm. Har du varit redan som paketen? Nej. Åh! Åh! Yes! Killar, ska jag äga dig sen eller? Ja. I'm up to it. Vi kör först till 5 då. Så där säger man inte. Man säger I'm down with that. Ser man det? Ja, det säger man här i I'm kampen. down. I'm down with that. Så säger man Det här. här är lite en lättare värmning för att det går lika snabbt, va? Ja, där. 1-1 då. Ja, 1. Först till 5. 25. Nej! Ja, nej. Det är Fitta. din serve eller? Ja, det är din. 2-1. Nej, 3-1. jag vet inte. Kör bara. Ja, det där. 3-2. Oh fuck! 3-3. 3-3. Ja. Ja, men det var min serve så det räknas inte. Åh! Match point. Nej! Yes! Ja, Krille. Ja, vi kör. Vi kör. Ja, vänta, kommer det. Kommer det. Oj! Sämst. Vad kör du för teknik? Är det här typ den sydkinesiska? Ja, men jag tycker mer om den tekniken faktiskt. Jag tycker den är skön. Sträv sida eller nord? Ja, ja. Ja, men alltså då tar du inte i lika mycket. Jag tycker den är skitskön att köra sådär. Men dra inte i allt för mycket. Ja. För jag kan inte göra det. Ah, okej. Ja, du kör Krilles grej.